Det här är den så kallade getingmidjan i Stockholm, området direkt söder om centralstationen där alla tåg som ska söderut ska passera. Där finns idag bara två spår och de byggdes på 50-talet. Nu måste de rustas upp, vilket innebär att Trafikverket pausar all trafik på getingmidjan i sommar under 8 veckor. 450 000 passagerare till och från södra Sverige kommer istället att få kliva av eller på södra station eller i Flemingsberg. Och anslutningen till centrala Stockholm blir istället med ersättningsbuss eller pendeltåg. Där har vi lagt mycket arbete på att hitta en bra logistik för resenärer. Så att man kommer att kunna byta då i Flemingsberg eller i Stockholm södra och sen ta pendeltågen istället för ersättningsbussen. Men det kommer att innebära lite extra restid för de flesta, antar jag? Det kommer att bli det, ja. Max 30 minuter säger man. Renoveringen av getingmidjan är ett av de största infrastrukturprojekten i Sverige och kommer att kosta 3,1 miljarder kronor. Och det räcker inte med sommarens stopp. Trafikverket planerar att stoppa trafiken på getingmidjan även sommaren 2019 och 2020. Och det innebär att redan hårt prövade tågresenärer kan få ytterligare ett hinder på sin resa. Ja, man får hålla ut och vi gör så gott vi kan för att det ska bli så bra som möjligt för resenärerna. Sen så får vi en helt ny getingmidja som kommer att fungera upp till 80 år till faktiskt.